Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Snö. Greta och George tycker att det är en spännande dag. Det snöar. Mamma, får vi gå ut och leka i snön? Ja, men det är jättekallt ute så ni måste klä på er ordentligt. Hurra! Och glöm inte att sätta på er mössa, halsduk och vantar. Det är jättekallt ute. Greta och George måste sätta på sig mössa och halsduk och vantar. Kom nu, George. Greta och George gör fotavtryck i snön. Greta och George tycker det är kul att göra fotavtryck i snön. Wow! Oj då. Det var inte kul. George, vi kastar snöbollar. Greta har gjort en snöboll. Greta och George har jättekul. George, kom tillbaka din lilla griskulting. Oj då, nu börjar leken bli lite för tuff. Förlåt, George. George, vi bygger en snögubbe. Greta och George ska bygga en snögubbe. Först gör de kroppen. George, det här är snögubbens kropp. Sen gör de snögubbens huvud. Nu ska han få armar, ögon och en mun. George hittar några pinnar till snögubbens armar. Greta hittar några stenar som de kan ha som ögon och mun. Nu har han ett ansikte. Nu behöver snögubben en näsa. Greta har hittat en morot som de sätter fast som näsa. Snögubben ser jätteglad ut, men han kanske fryser lite. Snögubben behöver kläder så att han inte fryser. George har hittat lite kläder till snögubben så att han ska ha det varmt och skönt. Snögubben får en mössa, halsduk och vantar. Mamma, pappa, kom och titta! Mamma Gris har på sig sin mössa, halsduk och vantar. Det var den finaste snögubbe jag någonsin har sett. Pappa Gris ser verkligen frusen ut. Han har inte sin mössa, halsduk och vantar på sig. Pappa, varför har du inte mössa, halsduk och vantar på dig? Jag kunde inte hitta dem. De finns ingenstans. Jag tror jag vet var pappas mössa, halsduk och vantar är. Pappa Gris mössa, halsduk och vantar har snögubben på sig. Åh. Oh.